Det blir alltså riktigt grinigt på slutet och det här är inte vackert. Anton Hedman går hårt åt Rickard Wallin som utgår på grund av skada. Och det är tveksamt om landslagsspelaren kommer att delta i Karjala Cup. Mycket känslor på slutet. Nu har Modo spelat i 243 minuter utan att göra mål. För matchen slutar 3-0 till Färjestad. Spelar Modo en period till utan att göra mål, då slår man svenskt rekord. Ett mindre smickrande sådant. Och precis nu får vi reda på att Rickard Wallin har en nyckelbenskada. Nyckelbenet av och han missar Karjala Cup. Okej, det var ju skönt att det inte var huvudet då, Niklas. Mm. Nej, han tappar kontroll på pucken där och börjar titta ner efter en egen zon. Och det är ju en dödssynd. Samtidigt kanske också där med respekt från motståndaren att Hedman kliver på den när han inte ser någonting. Men kanske inte heller att Rickard ska utsätta sig för den här situationen, utan han ska bara släppa pucken, titta upp och skydda sig lite grann. Så att, jag tycker inte det är någon direkt ful smäll av Hedman. Det tycker jag absolut inte att det är. Men det är klart att det är väldigt oturligt att han gör illa sig. Mm. Men ändå nyckelbenet var ju bättre. Och dessutom är det 3-0. Man kanske kan släppa den där smällen också från Hedman. Så att, jag vet inte riktigt. Det kom väldigt snabbt här nu. Jag har knappt hunnit sett det. Men tråkigt för Färjestad, tråkigt för Rickard såklart.